Förlust ikväll mot Rangers. Hur var matchen tycker du? Jag tycker vi spelar en bra match. Får väl inte riktigt in puckarna. Jag tycker de spelar bra försvarsspel. Deras målvakt räddar första skottet. Sen så tycker jag de var starka runt honom. Vi har lite att jobba på, men i stora hela så tycker jag ändå vi gör en bra match. Det var några veckor sedan eller någon månad sedan vi sågs nu, men nu tycker du att säsongen har rullat på för dig då här nu in mot slutet på grundserien? Det känns som att jag har fortsatt på rätt spår. Kanske inte fått in lika många puckar som jag har velat med tanke på de chanserna jag haft nu i slutet. Men annars får fortfarande stort förtroende från tränarna, och det hjälper självförtroendet nog oerhört, så att man känner sig trygg där ute. Hur bra är St. Louis då inför slutspelet här? Jag tror vi blir farliga. Vi har fyra kedjor som kan hota och fyra kedjor som verkligen ser sammanspelta ut. Och kemin känns riktigt bra i gruppen också, så att jag tror vi kan bli farliga. Det kan ju hända saker såklart i slutet här, men det lutar ju åt, eller går åt hållet, att det kan bli Nashville i slutspelet. Hur ser du på Nashville som motståndare? Det kommer först och främst, tror jag, kommer bli riktigt roliga matcher. Har varit hela säsongen. Tufft och tajt och jämnt. Ja, såklart det är ett bra lag. Oerhört bra backar, bra målvakt, bra forwards. Speciellt med Forsberg och Arvidsson i spetsen och Johansson. Så att, det har varit roliga matcher att spela mot dem. Ja, hur ser relationen ut då till svenskarna där? Nej, men det är väl bra. Träning med Arvidsson under somrarna, så att, det är alltid kul att möta han. Han har haft en bra säsong. Ja, han har gjort några mål, eller hur? Men han har spelat bra. Han har alltid varit bra så länge jag har känt han. Alltid varit målskytt och en speedig spelare och med hög skill. Så att, det gäller att ligga nära han och inte ge han för mycket tid, för då brukar det ofta smälla.